3157 eller 4143 eller 4146 beror på vilken matte du läser. Linnea har x kronor. Skriv ett uttryck för hur mycket hon har om hon får 50 kronor. Så har vi A. Uttryck bara, det är inte ekvation. Så har vi x kronor från första början och får 50 kronor. Så x plus 50 kanske jag kan skriva här. X plus 50 och sen skriver jag här kronor. B. Ger bort 20 kronor så har vi x, så drar jag med 20 istället. Ger bort kronor.